Tjena och välkommen till en ny spännande video på min lilla YouTube-kanal. Idag ska vi tänka köra ett japp på en minut. Och koll på klockan där. Fett taggad faktiskt, se om jag klarar av det. Så har vi 5, 4, 3, 2, 1. Ja, 58 sekunder tror jag. Faktiskt. 58 sekunder tror jag. Ja. Ja, jag hoppas att ni gillar min ämnesutmaning. Så hörs vi i nästa video. Hejdå!